Joakim Adelskär, Fyrkärden, Alma Lindell, Älmhult. Bana nummer 6. Så, välkomna till Gotlandsspelen 2012. Final herrdubbel B. Närmast kameran Samuel Andersson, Hampus Jönsson, Helsingborg. Och längst bort från kameran med ansiktena hit Mikael Schwarz med, som har, håller bollen just nu. Och bakom honom Tor Gunnar Mor. Skogen, båda från Lidingö. Hampus börjar ta emot serven från... Hampus börjar serva på Mikael. Och vi kommer att se det erfarna paret från Lidingö spela mot ungdomarna här från Helsingborg. Helsingborg bara tar ledningen. En snabb kvittering av Loa. Samgolt. Dömer ut den. 3-2. En jämn inledning av båda lagen. Nu kan Helsingborg ta tillbaka ledningen. 4-3. Mikael Schwarz missar med nätbollen. Mikael lyckas få in den. Men lite dålig träff och nätrullare. Men den går ut i alla fall. Kvitterat. 8 lika. Ett bollbyte. Ledning för Mikael och Tor Gunnar. Dubbelträff för Helsingborgarna. En tvåpoängsledning till Mikael och Tor Gunnar. 10-8. Mikael försöker nå den. Fick en kantträff.
9-10. Kvitterat igen. 10 lika. Och Samuel och Campus tar matchen in till den första breaken i matchen. En bra match än så länge här. Vi ser hur Togunna försöker komma i läge för sin smash, men inte lyckas fullt ut. Samuel och Hampus håller nere bollen. Och det blir inte möjligt att för Togunna och Mikael att dominera. Utan Hampus och Samuel gör en god insats här verkligen. Så att det blir ett ställningskrig. Där Mikael och Togunna försöker få ner bollen så att Samuel och Hampus tvingas lyfta. Medan Samuel och Hampus fortsätter att spela tuff och snabb dubbel. Och undvika att lyfta upp på Togunnas slägga till smash. Det här blir väldigt spännande. Första set igen. Elva lika. Dömer ut den. 12 lika. Härligt anfall av Samuel från Helsingborg. Härlig servertur och smash från Torgunna. Och Campus släpper den. Och den går utanför. En härlig stoppboll av Torgunna. Kvitterar matchen. Studsare gör att Mikael klärar ut den. Tror inte ni behöver, nej, det gick inte. 2 poängs ledning av Samuel och Hampus. Utökar till 3 poäng. Mikael och Torgunna har vinnarna i duellen. 16-18.
18-19, Mikael Sova. Mikael sätter hårt tryck och Helsingborgarna vacklar till slut. 19 lika. Lite turlig kantträff tror jag. Nu har Mikael backade för långt. En setboll Helsingborg. Och Helsingborg tar första setet med 21-19. En bra insats här av Samuel och Hampus. Mikael och Gunnar gör också en bra match. Men får inte riktigt till det normala spel som de försöker få. Nämligen med Mikael som en som får ut bollarna och tvingar motståndarna att lyfta. Medan Gunnar excellerar i sina hårda smattar och vassa droppar. Så att Gunnar och Mikael får inte dominera spelet som de har gjort de tidigare matcherna här på Gotlandsspelen. För Hampus och Samuel spelar alltså en bra match och dämpar motståndarnas och hindrar dem från att spela sitt normala styrande spel. Så att jag tror nog att om helsingborgarna Samuel och Hampus får fortsätta på det här viset så får alltså Mikael och Gunnar det riktigt, riktigt svårt. Det här är väl gjort. Nu kör vi igång andra set. 0-0, Helsingborg servar. En härlig lurig servertur av Mikael. Servern går över, 1-0. En välplacerad smash av Tor Gunnar. Gunnars höga högt tryck där åt varje nät. Eller går olyckligt i sin nät. 1-2. Och så går det sådär. Tor Gunnars lyft går ut. Den går in. Jag hoppas att Helsingborg en ledning igen. Nu såg man verkligen Helsingborgs taktik att hålla nere bollen. Det här är aldrig klockat i nät av Hampus. Fyra lika. En kantträff av Samuel. Nu har tillbaka ledningen till Lidingö. Det här vill spela båda lagen. Mikael och Gunnar kommer åt överst. Thank you.
försök till stötboll. Samuel, eller förlåt, av Hampus från Helsingborg. Hampus dömer ut den. Femsjö. Och Gunnar är direkt med på nätet. Dukar ner den i golvet. En härlig stoppboll av Mikael Fontenet. En kanträff av Hampus. Ja, att Mikael har tagit undan att ta steget in i breaket i annat sätt. Senaste bollarna ser vi hur Torgunnar och Mikael har kommit in i sitt vanliga styrande spel där de kontrollerar banan. Mikael med sina taktiska undanläggningar och starka taktiska upplägg. Och Torgunnar med sin snabba fötter och hårda smatt och bra droppar. Så nu har alltså Samuel och Hampus kommit i underläge. Och det gäller att de fortsätter hålla tempot uppe och få ner bollarna. Men just nu ser det lite darrigt ut för Helsingborgsparet, men... Det är säkert att de har en växel till att sätta in nu när Johan, deras tränare, och kommer ut och ger dem goda råd här. Och så tar vi med andra sätt. 11-6 till Mikael och på Gunnar från Lidingö. På Gunnar Sada. Lite för kort serv. Öppnade upp till högt tryck från Helsingborg. Hampus block går utanför. Den är 7-poängsledning på blå paret. Döms ut. 15-17. Förlåt, 14. Ja, ledningen. Mikael bryter. Samuel får svar. Serven är för lång.
har aldrig smärt med Mikael. Kommer jag inte Hampus riktigt beredd på. Ja, lite för dålig kortboll av Gunnar. Samuel slår ner i golvet. 11-18. Letar sig över, tror jag. Det gör de inte med. Smash-returen går ut. Och alltså Mikael och Torbjörn har tagit hand om andra set. 21-14. Och så går in till ett tredje set här strax. Starkt spelat här av särskilt Mikael Schwarz från Lidingö. Han missar någon boll här på slutet här, men i andra halvan av andra sätt. Och Mikael Schwarz gjorde en väldigt god insats på grund av att spela starkt med sina smashar. Men ungdomarna från Helsingborg hade inte mycket att komma med. Men vi vet att Hampus och Samuel aldrig ger upp och kommer att göra allt som står deras makt att klara av och öka tempot. Få ner bollarna så att inte tog Gunnar och Mikael kan dominera som de gjort i andra halvan här av andra sätt. Så är inte loppet kört. Sättet, tredje avgörande. Mikael Schwarz från Lidingö servar. 0-0. Servern går över. Lika. Det ska bara sova. Nu tar ledningen. Det är lika.
sidan. Serven går över. 4-3. Mikael lägger upp smashen bra för att få vinna. Samuels slag går ut. Sex fyra till ledningen. Hampus dömer ut den. Lite för flack serve. Förlåt, smash. Lite för flack smash. Mikael kniper till den i nätkanten. 8-5. Tog in en smash går. Ovanligt sätt. I nät. Tog Gunnar den målsen. 9-6. Serven går ut. Mikael dömer ut den. 10-8. Till Lidingö. Så man går över. 9-10. Bana nummer 5. Har alltså Mikael och Gunnar och sin i breaken i tredje set som också är sidbyte. Mikael fortsätter att spela starkt. Jag råkar tydligen kalla honom för Starch och det passar ju jättebra. Så att nu ligger alltså Hampus och Samuel ganska illa till. De försvarar sig tappert här och försöker hålla nere bollarna. Så att än är inte loppet kört. Det kan möjligtvis funka. Men Gunnar och Mikael har sett väldigt starka ut nu här på slutet och Mikael får då ut får möjlighet att spela sitt taktiska spel och är nu en av dem som dominerar banan. Så att vi får se om Samuel och Hampus kan klara utmaningen. Nu kör vi igång fortsättningen av tredje set.
Helsingborg kvitterar. Serven Gröver. 12-11. Välpasserad servertur. Ja, lite utom räckhåll för Samuel. Mikael Sörva, 15-12. Mikaels smash på nät. Han på Sörva. Så Gunnar var stensäker och säker och kunde plocka ner bollen ganska så hårt. Och släpper den. Man kände den var lite för flack och det kände de direkt. 17-14. Så Gunnar Sörv går i nät. Så den rör över 15-17. En flack duell mellan Hampus och Gunnar. Hampus vann. 16-17. För Gunnar bestämde sig för att hoppa upp och ta den. Lämnade hela vänster delen av planen fri. Vilket mycket utnyttjade. Så Gunnar vinner den duellen. Och tillbaka ledningen för lite mer. 18-17. Han försöker sänka den. Han går tyvärr för långt. Lidingö har alldeles strax ett antal set bollar sin fördel. Eller matchbollar. Ja, då har vi alltså 3 stycken matchbollar för det blåa paret från Lidingö. Mikael Svars och Torgunna Moskogen. Och Mikael Sörva. Hampus från Helsingborg. Lyckas plocka bort en av dem. 18-20. Avgörande sätt. Tog Gunnar smash av den matchen med 21-18 i avgörande sätt. Underbar dubbel att titta på. Starkt att se. Matchbollen var ganska typiskt. Mikael är med och spelar taktiskt. Men att Gunnar avslutar med en rejäl smash. Hampus och Samuel får jag säga har gjort en jätteinsats den här tävlingen. Starkt av dem att har klarat sig så här långt. Så att Helsingborg behöver absolut inte skämmas för den här insatsen. Men Lidingö-paret var ett strå vassare.
Men kom igen nästa år. Tack för oss från Gotlandsspelen 2012. Tack för oss.